Som ni ser här nu så bildas ett ordmål. Det här är alltså orden som ni anger. Och det är också lite olika storlekar på de här orden. Och det är för att de orden som ni har angett flest gånger, de orden har vuxit. Så det betyder att i det här rummet så har vi glada, vi har omtänksamma, positiva och nyfikna mammor. Var det här en lätt eller svår uppgift? Alla som tycker det var en lätt uppgift, ni vinkar lite nu. Alla som tycker det var en svår uppgift, vinkar lite nu. Alla som inte vinkar alls får vinka nu. Alla vinkar. Alltså, men, skulle din chef ha gett dig de här tre orden? Ja eller nej? Skulle du som har en partner, skulle din partner ha gett dig de här tre orden? Du som har barn, skulle dina barn ha gett dig de här tre orden? Och nu kommer det klurigaste då. Skulle jag ha gett dig de här tre orden? Och då finns det ju någon som sitter här och du känner ju inte mig. Nej, jag vet. Men jag brukar åka treans buss ibland. Alltså du vet, när man kliver ombord på treans buss. Bussen med dragspel. Det är så sjukt många sittplatser på den, va? Och ändå händer det fruktansvärt ofta att jag kliver in på bussen och så är den 50% fullsatt. Det vill säga alla två säten har en passagerare var. Och så tvingas jag göra det där sjukt jobbiga. Stå upp under hela resan. Eller så väljer jag sätta mig. Och om jag väljer att sätta mig, då skannar jag bussen bara. Vart passar det definitivt inte att sitta? Och så eliminerar jag säten. För sanningen är att jag behöver ju inte lära känna en person innan jag kan ge den tre ord. Jag behöver inte ens se en person mer än någon hundradels sekund innan jag har en uppfattning om jag kan sitta bredvid den personen i 7 minuter eller inte. Så, vad händer om livet inte är ett streck utan livet är ett ordmål? Jag menar, vad händer om du inte ens äger uppgiften att beskriva dig själv, utan det är någon annan som ska beskriva dig? Vilka ord skulle växa på dig då? Låt oss säga att du skulle ställa dig här, en och en av er i publiken. Och så ska alla andra få ge dig tre ord. Vilka ord skulle du få då? Skulle de vara representativa för vem du vill vara? Eller om din partners vänner, som bara har sett dig någon gång då och då. Om de ska beskriva dig, hur skulle du bli beskriven då? Om personalen på den där lunchrestaurangen som du brukar gå till några gånger i veckan, om de ska beskriva dig, vilka ord får du då? Jag menar, vad händer om vi inte ens äger uppgiften, utan någon annan har tagit den ifrån oss? Vad händer då om du ska svara på frågan, vem är du?